Nu tänkte jag visa hur enkelt det är att göra picklad rödlök. Picklad rödlök eller inlagd rödlök. En del får för sig att kalla det för syrad och en del även fermenterad. Men det är helt andra saker och bakteriekulturer. Så nu är det en picklad rödlök. Och för att göra det, då kommer vi självklart behöva en rödlök. Och sen ska vi göra en 1-2-3 lag, det vill säga en del ättika. 2 delar socker och 3 delar med vatten. Jag tänker även addera lite salt i det här, för det balanserar faktiskt syran. Så det blir lite trevligare i munnen. Sen kan man ju även lägga in lite kryddor i blandningen om man känner för det. Skulle jag exempelvis ha rödlöken till fisk, så häll i lite apelsinzest i den här lagen. Eller om du kanske gör att det ska användas till kött, så kan du addera lite rosmarin eller timjan i det här också. Så lyfter det fram smaker och passar jättebra. Hur som helst, nu ska vi bara göra en vanlig inlagd rödlök som passar väldigt bra till hamburgare och pulled pork. Jag kan börja med ättiksbiten. 1 dl. Och jag har valt att ta. 2 dl strösocker. 3 dl vatten. Sätt på värmen. Så ska vi koka upp detta tills det har löst upp sig. Medan lagen nu håller på att värms upp, så tar vi rödlöken och delar den, och sen ska vi bara slice upp den. Skär av toppen. Mitten. Skala. Vi rör runt så vi löser upp sockret. Och det är salt, ungefär matsked. Och löken kan vi ta och skära i tunna strimlor. Kokar det, tar vi det och ställer det åt sidan. Nu har jag några så här fina små glasburkar som är helt rena, nydiskade. Och det är ganska viktigt att de är helt rena, för att vi vill inte tillföra några bakterier. För det kommer då göra så att hållbarheten sänks dramatiskt på det här. Jag tänkte väl lägga ner några svart- och vitpepparkorn här också. Ner med rödlöken och sen hälla på lagen. Sen är det bara in i kylen. Är det så att du har väldigt bråttom och vill skynda på processen, då kan man lägga ner rödlöken i den varma lagen när man kokar upp den. Då kan den bli klar på ungefär 1 timme. Det här rekommenderar jag annars att man använder dagen efter. Så, nu lägger vi rödlök. Ja, så här enkelt är det att göra picklad rödlök. Det här kommer nu hålla i kylen i ett par veckor, minst 2 veckor, utan problem. Så jag hoppas på att du tyckte det här var kul och intressant. Det är ju inte så komplicerat, men det ska ju inte vara komplicerat heller, tycker jag, med matlagning. Så gör gärna tumme upp för den här videon, gör en like. Glöm inte att prenumerera för att stödja den här kanalen. Finns på Instagram, andreas_kok. Det kommer upp bilder, och kolla gärna in mitt YouTube-community också. Så med det sagt så hoppas jag att vi syns snart igen. Hej då!